Hej, det är jag som är Olle. Hej, det är jag som är Martin. Gå in och tävla med Fråga Olle på kanal5.se. För då kan ni vinna en fin resa för två personer till Barbados. Och ni kan också vinna en lunchträff med Martin. Hur kul det nu är på en skala.